metanol. Sådär alla hans spår. Polisen har vakten med hjärna med taggar. Sen och fjärrstyrda skärmar varje steg han går. Nu när man säger maskin med tysta motorer. Det glider fram vid sidan av hans hastande steg. Innan den märks knappast skålet som länker. Han tittar upp, gör rörelse och ger sig iväg. Lyser av hets. Han visar ett kretskort i tystnad och skräck.